Jag heter Rebecka, jag är 26 år gammal och kommer ifrån Karlstad. Jag är uppvuxen 3 mil norr om Karlstad i en liten ort som heter Deje. Så Dejetös kallar man det när man kommer därifrån. Här bor jag. Där är mitt lägenhetshus. Här är min selfiespegel. Här brukar jag stå och ta alla selfies. Jag brukar även stå och spänna magen för ljuset är så bra här så det ser ut som man har världens magmuskler. Och varje gång innan jag går ut härifrån och ska hitta på någonting så säger jag hej då snygging! Och så går jag ut. Mitt största problem i mina tidiga förhållanden är väl kanske att jag föll mycket för bad boys typ. Tanken nu är väl att alltså det känns inte som att Niclas är en bad boy så jag vill typ kunna bredda lite grann vad jag går för typ av killar. Jag har lovat mig själv och mamma att ge Niclas en chans. Så att jag ska göra det här helhjärtat.